Hej och välkomna till vår klappkanal. Idag har jag... Hej! Hej allihopa! Varför får du en sån röst? Hej! Idag har jag Tissa och Josefin med mig. Tja! Och vi ska göra en liten challenge. Vi ska nämligen sminka oss utan en spegel. Jag är lite nervös. Jag med! För att jag är svinkast på att sminka mig. Satt! Jag har aldrig sminkat mig utan spegel innan. Men alltså Paulina kan sminka sig i alla fall, det kan inte jag. Jo då. Nej. Oh my God. Det kan du. Nej, men gud vad kul, men vi kör igång då tycker jag. Alltså vi har liksom lastat med smink framför oss här. Jag skärpar mig. Ja, vad sa du? Nej, nej! Nej, nej! Vi har liksom laddat upp med massa smink framför oss, så att vi ska bara kleta våra ansikten med smink. Ja, ja men vi kör igång! Okej, nu tar jag primer på mig. Jag vet liksom inte hur man applicerar en primer, jag bara tar över hela ansiktet. Kleta över hela ansiktet. Okej, shit, nu har jag kommit till foundation här. Alltså det är läskigt, typ man vet, alltså tänk typ om man bara... Du vet när man kollar på såna här videos själv och så bara ser man bara, hur kan du missa det stället på ansiktet? Eller så blir man så här bara, jag bara kommer att sträcka in min hand och bara hjälpa dig och fixa det. Det är nog många som är det idag. Alltså detta känns så konstigt. Men jag vet inte om man ska kolla riktigt. Nej. Det var länge sedan du var här från dig, så känner jag. Ja, du som har så fina grejer också. Det är jättedålig på att använda. Alltså foundation från Milani, jag har hört jättegott om den. Den är faktiskt bra, de gånger jag använder den så har jag varit jättenöjd över så är jag nu med den. Det är så bra. Kul, nu känns det som att jag har tagit jättemycket foundation i mitt face. Alltså man, så är det säkert jättelite som man har. Knappt syns. Man bara, hallå, har du något på dig? Man grejer är att man typ verkligen känner, alltså vad heter det? Man måste verkligen känna sitt ansikte för att veta. Jag känner inte mitt ansikte. Jag vet inte. Vad är ögonbrynen där? Okej. Alltså mina ögonbryn är liksom... Alltså jag måste sitta här. Oh my God. Okej, man får inte glömma att ta ner det till nacken så man inte får någon fjortisand. Ja men precis. Okay. Jag kommer inte ihåg vad jag la mig i foundation och inte. Okej, okay. Jag kom på att jag ville konsil. Skitsamt. Jag brukar aldrig ta det efter. Efter sa du? Ja, på foundation. Brukar du det? Ja, brist. Okej, nu ska jag göra den här. Detta blir en utmaning. Och göra mina ögonbryn. Snabb det är jag bara. Vänta. Jag borstar säkert på mitt ansiktshår. Det här ska bli roligt att redigera. Och här. Alltså jag måste öva på mitt skratt. Öva på ditt? Varför då? Alltså nej, jag låter som en häst. Va? Nej, va? Aj, alltså jag kan inte detta. Detta går inte. Okej, vänta. Jo då. Ögonbryn, vad är det? Ska du börja här uppe? Aj fan vad är det? Ska du ta det starkaste där? Alltså... Men hallå? Alltså du vet man sitter så här bara, det är inte så himla svårt när man ser någon annan, men det är så svårt! Okej, blunda så kanske man också... Titta vad är underlinjen? Borde jag ha foundation med hela mitt face i alla fall? Det tror jag. Så mycket som jag har dutat här. Alltså. Alltså vad är? Alltså. Just det. Det låter som man borstar en hästmat. Alla skriker bara. Jag känner bara att det här blir inte bra. Jo! Jo! Undrar
den här kaffetänkarna. Alltså detta känns inte bra. Nej, jag vet. Alltså ögonbrynen är ju... Nej men jag känner, alltså ögonbrynen är ju det som tar längst tid för mig att göra. Ja, mig med. Shit, nej jag känner att nu har jag målat ut. Nu har jag målat för mycket här. Kommer verkligen inte vara skillnad på den här ögonen. Men gud, det ser asbra ut! Nej, jag skojar det. Nej, det ser skitbra ut. Gör det? Ja. Du är så sarkastisk. Sen när jag kollar så kommer du vara överallt. Nej, men mina ser ut så säkert. Nej, de är jättefina. Nej. Jo. Allvarligt. Ja, allvarligt. Alltså, allvarligt. Ja, då tar jag en sån. Du är jätteduktig på att sminka, det är det jag menar. Och det är så att det går inte. Okej, ska jag ta det för kontor. Okej. Det är liksom... Skoj. Alltså detta känns som det inte borde vara så svårt på kontor egentligen. Nej, men det är inte så. Men tänk så typ har man så mycket, det ser ut som att man har ett streck typ. Du bara, du man, du har ett streck. Nej då. Jag har ju säkert två streck. Två sådana, åh herregud. Jag ska ta mig lite mörkare. Utman öl. Ja. För alltså jag har inte sminkat mig så här mycket på så länge. Jaså? Mm, alltså... Ja men vad kul att du får komma hit och få chansen att sminka dig. Allvarligt. Du bara... Så, jag vet inte ens vad man ska ha. Sätta och sminka kanske, eller hur? Nej, jag har inte sminkat på jättelänge alltså. Alltså grej, bara kolla på dina fransar. Kolla på hennes fransar. Så himla fina. Jag har världens bästa fransar. Hon ser ut som en diskokul om ni är klara. Tänk så blir ögonbrynen värsta goals och bara lär man sig att man ska göra sig utan. Och dina är ju goals. Ja, ena ögonbrynet är gott. Andra ser fan ut som den blivit fasttejpade. De har liksom inget hända. Helt ojämna. Nej då. Jag vet inte vad jag ska göra här nu. Ja, men det är det jag menar. Man blir ju helt... Alltså, men allvarligt, ska... vilka steg man ska... Okej. Den här ögonskuggan, den är den bästa. Är den är från GKs. Mm. Jag älskar den. Vad är det för någon? En brun. En brun. Den är från Claudia. Jag köpte två stycken sin, jag var rätt sist. Jag tycker om den så mycket. Jaha. Just att jag tycker om att ha såna mörka sminkningar. Går du bra? Jag vet inte. Vi hittar ögonglopen i alla fall. Det var fint. Nu ska vi se, vad ska vi ta next? Har du sett den där avsnittet, eller den där serien som heter Next? Så ska man typ ha, det var någon bussgrej eller någonting, och så bara... Jag vet inte hur det gick ut på, men man ska säga Next. Okej. Okay. Jag tror det var typ så här, massa människor som satt i den bussen, så skulle man typ bara säga... Jag kommer inte ihåg hur det gick ut på, men jag vet bara, Next! Så kör bussen iväg. Okej, nej jag har inte sett det. Nej. Jag får kika på den, den är så himla fin. Alltså kolla. Så grejen är, jag har ingen kontroll för jag vet inte hur högt mitt ögonlock är. Just nu i mitt huvud så får inte jag ihop hur alla färger har lagt sig. Jag har liksom ingen koll vad som har lagt sig var. Jag vet inte, kommit ut ihåg vad jag har lagt. Något som fan skönt. Ja. Okej. Åh, alltså det var så skönt. Tyckte du? Ja. Alltså bara dutta sådär. Alltså det, jag kom. Jag väcker dig sen när jag är klar. Vad jag är färdig. Grejen är så man vet inte om man har för lite eller för mycket eller vad man har liksom. Nej, jag har inte riktigt heller koll på det. Vi får se sen. Ska bli spännande att se. Spännande.
Vadå? Man märker att ni verkar ha varit tyst på något sätt alltså. Sa du? Alltså du är så duktig på smink. Tycker du? Jag är bara kik i spegeln nu. Du är jätteduktig. Tack. Thank you, thank you. Du är också duktig. Mm. Det får vi se sen. Mm. Ja, det tycker jag. Du var innan ju. Det här var jättefint fast jag inte kan se än. Se. Sista gången jag har såna jävla videor med dig. Men du ser jättebra ut, just fin. Oh my god, det ser asbra ut! Mm. Oh my gosh! Det ser skitbra ut. Alltså du passar verkligen de färgerna. Vänta bara tills vi får reveal our makeup så kommer hon bara make it to you, make it! Allvarligt alltså. Alltså grejen är du är typ klar, jag är inte ens halvvägs klar. Fan! Alltså jag måste köpa Nocco skumtomte. Alltså ni som inte har smakat Nocco, inte skumtomte, Nocco... Påsktomte. Påsktomte. Bra! Skumhare. Skumhare. Den är så god. Vi tror att kameran har slocknat lite i allt. Mm. Och slutat spela in av någon anledning. Så jag tror inte att hela videon har spelats. Nej. Alltså vi såg det, vi skulle kolla, vi skulle ta upp den här sen. Jag vet det, viewfinder sen för att kolla. Och då var den helt svart. The reveal! Oh nej! Vad fan har du min highlighter? Och contouring! Men gud! Alltså, och mina ögonbryn! De var så fina! Men de är fina! Okej, men vad är det utom kring det? Alltså, ser du min highlighter? Jag har verkligen gått banana. Men kolla, så ser ut som ett spöke! Detta kan bli min Halloween-sminkning nu. Jag ser ut som en tvättbjörn. Jag skulle ha brännat lite till. Ja, jag med. Det har liksom åkt upp ända upp till ögonbrynen, kolla. Jag vet inte riktigt vad som hände, men alltså jag gick lite overboard med highlighter. Så det har liksom lagt det här under också. Ja, men vad är min contouring liksom? Vad är min bronzer? Vad är min ögonbryn? Där någonstans. Nej. Men så här blev resultatet i alla fall. Vi har inte fuskat, vi har inte kollat på spegeln eller någonting. Annars hade det inte varit så här. Nej, vi har faktiskt inte fuskat. Nej. Men ja, nej, jag kommer aldrig mer använda röd ögonskugga. Jag kommer aldrig mer sminka med så här. Jag är ganska ny, jag tyckte det var kul att spela in. Ja, men jag tyckte det var faktiskt. Jag tyckte också det var väldigt kul att spela in och väldigt spännande att sminka sig utan en spegel. Utmaning. Ja, men man blev lite så här mindfuck, att man visste inte vad man har lagt och inte. Och, nej, och hur mycket man har lagt liksom. Man bara, speciellt ögonbrynen, jag är en sån, det kan inte ta mig en halvtimme att göra mina ögonbryn. Och du vet, man sitter så här och håller på och så bara ändå blir det fel. Fast jag tyckte att din sminkning var väldigt bra. Det var din med. Det tycker jag faktiskt. Tack. Men det kunde ju varit lite korrigeringar här och var på mig. Ja, på mig med typ mer bronzer. Brons hade du kunnat få mig om du vill, för det har jag ju typ i lager. Det har inte jag. Tack för att du ville medverka i min video. Tack för att jag fick. Det var jättekul att få spela in detta och få en otroligt god brunch. Ja, jag har faktiskt fixat en väldigt god brunch. Ta, du får sätta upp en bild här sen och visa. Hon gjorde rena lyxbrunchen, alltså jag kom hit och jag bara... Det är klart, det är du med när jag ställer min video. Tack för ni kollade idag. Och så glöm inte att gå in och kolla på andra tjejernas videos. Som ligger uppe här på kanalen. Mm. Så ses vi nästa vecka. Och glöm inte att tumma upp denna video. Hejdå! Han blir frisör. Ja, det borde det bli. Nej, jag kan bara göra en frisyr. Jag vet inte vad jag ska säga. Tja. Jossan här. Hallå. Han bara, vad säger du? Hej och välkommen.
hon att vi var en klämkanal. Idag... Ja, ursäkta, jag känner att jag är så nervös, jag sitter och svettas här. Ja, men man blir ju nervös, jag blir också nervös när jag spelar in en video. Hoppas inte jag luktar. Jo, det... Nej, jag skojar, jag gör inte. Men gud! Ja, eller hur? Don't do this at home. Nej, jag skojar. Vi hade ju sett ut i lugg. Du hade fan varit väldigt snygg, tror jag. Nej, jag har haft lugg innan. Har du? Ja, det är så för jävligt ut. Nej, tack för ni tittade idag och så glöm inte att gå in och kolla på andra tjejernas. Tack. Katt. Okej. Ja. Okej, vad ska vi göra? Ska vi göra så? Nej, inte vi. Ha det. Tja då. Hello. See you. Okej. Men vi säger hejdå. Var det seriöst nu eller skulle vi? Hejdå. Okay.